Oj, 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 oj. Oh, vilken öring. Såg du ryggfenan? Oh, vilken jävla öring. Oh, det är typ 3 kilos. Ja! Åh! Är det inte sant? Yes! Ja! Åh, oh, vilken öring! Vad är det som händer? Ja! Yes! Ja! Vilken jävla öring! Fy fan! Oj, ja. Normal ut. Eller ja, förhållandevis. Eller mindre normal ut kanske.